Okej, jag har väldigt massa fotbollskort här. Det här är 6 stycken förpackningar. Och jag har egentligen fick jag 10 stycken förpackningar. Men jag har redan öppnat 4 stycken av dem. Men här har jag 6 stycken kvar. Och de 4, jag orkar inte visa alla de jag har fått redan. Men jag tänkte att jag ska öppna dem här nu. Och jag visar när det blir bra. Så nu kör vi. Kenitete. Harry to follow. Free card. Christian Nörgaard. Coolt kort. Kevin De Bruyne, assist king. Yes, vilket kort! Okej. Calvin Phillips. Okej. Och Song. Ja! Nicolas de la Cruz. Youssef El Arabi. Raheem Sterling Dominator. Yeah! Yes, alltså det är bra. Och det är nu när han har gått till Chelsea. Fans favorite Steven Bergwijn. Oh, alltså fans favorite, det är så bra alltså. Jesus. Alltså jag får bara bra kort. Här har vi Game Changer. Gud, här är med Arana. Jag vet inte vem fan det är, men Game Changer. Det är bra kort och det är fint kort. Men grabbra eller vad han heter. Jag vet inte om han uttalar vem som det är. Och Manchester City! Va? Jag fick Manchester City! Åh! Jag fick precis med hela Manchester City. Även om jag är på Manchester United. Så är det ändå nice att jag fick honom. Men jag blev varm så jag fick ta min tröja. Så, nu har jag min tottena tröja. Är på Manchester United! Ja, hoppas det är min tröja till några tottena spelare. För jag har redan fått sån, men jag har inte fått dem mer. Men ja, nu fortsätter vi i alla fall. Okej. Roman Perraud. Juri Tillemans, jag gillar faktiskt honom. Han är såhär, han är i Leicester, alltså så jag gillar honom. Han har massa fina mål. Nästa. Raheem Sterling igen, ett coolt kort på Raheem Sterling. Det är Magic Boots. Alltså, jag får ju bara bra spelare. Jag får ju bara speciella kort på Raheem Sterling. Alltså, det här är ju en nice pack-opening, alltså. Kolla, Ruben Neves golden kort, det står captain där. Och han är kapten för Wolves. Vilket kort, ja! Wow! Emiliano Martinez, han var så bra i VM alltså. Ja. Och Steve Cook. Nästa! Nu har vi en till. Förstår jag. Diogo Jota. Midfield Master Jorginho. De här kanske är lite gamla för Jorginho har ju nyligen gått till Arsenal. Men här är i alla fall ett kort från när han spelade i Chelsea. Men det är ändå bra kort. Midfield Master. Ja, men nice kort ändå med Jorginho. Fortsätter vi. Hela Leeds! Jag tappar kortet. Men ja, hela Leeds! Kolla! Det är Leeds kort. Oh my god, okej, nu ser man mig själv, nu ser man min mobil när jag filmar i reflekteringen eller vad heter. Här är i alla fall Leeds, hela Leeds kort typ. Ja, fett nice. Och här, och det fortsätter bra, Declan Rice, captain. Det var sån där kort som vi fick med Ruben Neves, så nu är det med Declan Rice. Väldigt nice. Kaglarsjöjnjöj. Försök att läsa det där. Det var fan det svåraste kortet hittills att läsa. Och har vi The Mary Gray. Nu har vi 3 stycken kvar här. Och vi börjar med den här. Första är Ben White. Daniel James.
Han går till full här. Han spelade väldigt typ Manchester United nere. Hela Fulham! Alltså det är den tredje jag får så att säga hela laget. Jag har Manchester City, Leeds och Fulham. Så ja men det är bra. Väldigt, väldigt bra. Sen har vi här då. Ben Chilwell, Chili som alla brukar kalla honom. Chili. Har vi Kurt Zouma. Och Joel Ward. Joe Gellhart. Adam Armstrong. Demery Gray igen. Du har en duplicate. Du vet exakt vilket kort jag fick förut. Chris Wood. Rico. Oh my god, fans favorite Mark Guehi från Crystal Palace. Snyggt kort också. Och här har vi en till från Crystal Palace. Direkt i samma. Och ett till speciellt kort. One to watch. Eberechi Eze. Wow. Alltså två stycken på raken från Crystal Palace. Som är specialkort. Det är väldigt ovanligt det. Tror jag. Okej. Owen Vindal. Det är förresten sista kortförpackningen tror jag det heter. Okej. Vojcic Szczesny. Okej. Han är bra. Right in. Marcelo Brozovic. Hugo Lloris, kapten. Ja, här är en till kapten. Han har ju slutat sin karriär nu. I alla fall i landslaget. Fans favorite Marcus Rashford. Oh my god, kolla det är Marcus Rashford, fans favorite. Oh my god, alltså, det här måste fina. Och liksom man firar. Och nu har vi sista kortet för den här packåpningen. Nu kör vi. Bra nyhet och dålig nyhet. Bra nyhet, vi har ett helt lag. Dålig nyhet, jag vet inte vad det är för lag. Fehervar. Kul, jag vet inte vad det är för lag men... Jo, tack. Nu måste jag städa lite här för jag har en stol här. Och så har jag väldigt mycket papper här. Och väldigt mycket kort här som jag precis har öppnat. Och så kommer jag just nu på att... Nej, videon är 10 minuter lång typ nu som jag har spelat in den här. Och jag kommer... Nu behöver jag redigera den och kommer ta piss lång tid. Men jag spelar in den 19 mars 2023. Jag får se när den här kommer upp. Förmodligen i typ höst. Ja, men okej. Då ställer jag undan lite så ses vi i nästa video. Tack för att ni kollat. Prenumerera och likea. Och så ses vi i nästa video. Hej då.